Hej och välkomna till Teletech. Mitt namn är Jimmy Lundborg och jag jobbar som produktspecialist inom video här. Och idag släpper vi två stycken nya varumärken. Det ena varumärket är NX Witness från Network Optics i USA. Och det andra varumärket är VCA från England som är ett kameramärke. Där vi båda har NDAA-godkänt och de har tillverkning i Sydkorea och Vietnam. Det är också Onvif givetvis. Och givetvis så funkar VCA direkt i NX Witness. Om vi tittar på sortimentet då från VCA så har vi tagit in ganska brett sortiment. Det finns allt från Doom till Bullet till Pinhole till 360-kamera etc. Här har vi en Bullet som är ganska liten och den har motoriserad lins. 6-50 mm. Den här modellen släpper vi tre olika versioner. Två av dem har den här långa linsen. Ena har också med LPR-funktion så den kan läsa nummerplåt. Och sen har vi en mer standard lins på den tredje alternativet. Givetvis är den här kameran också AI så att den har förmåga att förstå att det är en människa eller ett fordon i bild. Sen har vi även en, man kan säga, samma sorts kamera. Inte lika lång lins på den här. Men det här är en domutförande, en AI-kamera med motoriserad lins. Och den här kan man då installera NX i om man vill det. Tack för att ni tittade på mig och på vår lilla presentation. Den var snabb men den var underhållande hoppas jag. Och jag hoppas att om ni har några frågor eller så är det bara ringa till mig. Eller mejla så ska jag försöka svara på alla era frågor.